Hejsan, Rasmus Boström heter jag. Häng med när jag testar Pumori bastu och fisketält. Bra fräs i den här i alla fall. Den är alldeles illröd. Och jag tog med en kastrull här nu som jag tänkte värma vatten i, för kall dopp i några plusgrader vatten, det blir man ju inte så där superduper ren av. Så jag ser nog här att man kan värma lite vatten uppe på den här och faktiskt tvätta sig och få av det värsta. Coolt. Man är ju lite sådär fundersam när man provar de här grejerna. Det är ju helt nytt för mig med ett bastutält. Man tänker man kanske eldar upp det. Men ja, jag har faktiskt fullt förtroende för det här som det är nu. Sinnessjukt häftigt. Då kör vi. Dags att ta av sig. Det är otroligt gäng. Ja, som jag visade förut så satte jag en kastrull på kaminen för att få varmvatten. Och det är att är man inte sugen att hoppa i vaken här. Då har jag min hink med vatten här. Och den här kastrullen. Och hips hips. Då har man riktigt lagom ljummet duschvatten. Så här. Så där fint kan det vara. En riktigt trevlig produkt faktiskt. Ja, det är inte bara ett bastutält, det är ett fisketält också. En kort uppsummering av bastu- och fisketältet. Det var lätt att sätta upp. Det fungerar fantastiskt bra som bastu. Och det var lätt att ta med sig när man fiskade.